Men vi har ju varit 4 stycken dagar här och vi har ju bidragit med funktionsrättsperspektivet i olika runda bordssamtal, paneler, möten med beslutsfattare i olika sammanhang. Allt ifrån AI till patientlagen, skolan, arbetet till sådana saker som public service. Hur ska SVT och Sveriges Radio jobba efter framöver? Så helt olika sammanhang där vi har lyft de här frågorna för att ge ett perspektiv. Sen har vi jobbat med helt andra frågor också, som till exempel att hur viktiga arvsfonden är för funktionsrättsrörelsen. Eller att civilsamhället måste få mer ökat anslag, till exempel via statsbidraget. Så det har varit många olika frågor snarare än en vi har fokuserat på. Jag tycker vi har fått flera stycken bra besked. En är ju att vi ska jobba tillsammans med att införliva funktionsrättskonventionen i Sverige. Sen kanske inte det blir svensk lag, även om vi jobbar för det stenhårt. Men att de här rekommendationerna vi har fått från FN, att vi tillsammans med regeringen, riksdag, myndigheter, kommuner och regioner ska jobba med det här. Så det är det positiva beskedet, att regeringen och oppositionen är överens om det. Det är positivt med tanke på att de delar ju den bilden av att det inte fungerar. Sen antar jag att det finns skillnader mellan vad vi tycker och dem internt och oppositionen. Och sen tror jag att många delar kommer inte de hålla med om alla rekommendationer, men att riktningen att vi ska jobba tillsammans med rekommendationerna, den finns. Och sen är jag inte naiv att jag tror att vi kommer uppfylla alla, men att det är gemensamt ansvar, det tar jag med mig och det har vi på inspirerat från civilsamhällsarenan och den kommer vi utgå från att det stämmer. För det första så kommer vi ta sommarlov nu och jag önskar alla trevligt sommar. Men därefter kommer vi jobba tillsammans med regeringen och deras interdepartementala arbetsgrupp kring det här. Och då måste vi, nu har de tolkat den, översatt till svenska, tolkat vad den betyder egentligen i svensk kontext. Sen ska vi prioritera tillsammans, vi i rörelsen men även expertmyndigheterna och regeringen. Och här hoppas vi tillsammans ska vara någonting som vi hittar. Vad är viktigast först utav alla de här rekommendationerna? Då måste vi jobba med flera samtidigt. Och det här är ju viktigt att vi jobbar. Här måste det vara så att hunden viftar svansen, inte svansen viftar hunden. Det vill säga regeringen går före myndigheterna och anger riktningen. Och där ska vi vara ett bollplank och samskapa med regeringen. På flera olika områden, men en är ju som vi har varit oroliga för att man ska ändra sändningstillståndet markant för public service. Och med till exempel tekniken, hur mycket man får skriva, vilken text det får vara, om det får vara teknikneutralt, om det ska vara som vi vill, om med och för personer med funktionsnedsättning och andra delar av befolkningen. Och där låter det som att det kommer vara ungefär som nu, att man ser uppdraget som så brett. Och där hoppas vi att många inom i rörelsen generellt skriver ett remissvar och visar på behovet av spegla befolkningen där så många har en funktionsnedsättning, en kronisk sjukdom. Så där hoppas och tror vi på att det kommer bli teknikneutralt om man ska spegla befolkningen. Ett besked som vi inte har fått är att man ska satsa mer på civilsamhället i stort. Vi har ju gått tillsammans i civilsamhällsarenan här på Donnersplats. En mötesplats där stora delar, olika delar av civilsamhället har varit där. Och det är ett sätt för oss att visa på att vi ser ett gemensamt problem. Oberoende om det är studieförbunden, fredsrörelsen, konsumentrörelsen eller civilsamhället på olika sätt. Och inte minst funktionsrättsrörelsen. Att vi ser ett problem att vi måste få ökad trygghetsfinansiering så vi kan vara en stabil partner i olika frågor som berör oss. Sen att vi ska kunna komma in i beslutsprocesser som påverkar oss. Och sen bara en sån här detalj som hur länge får vi på oss att kunna besvara en remiss. Vi kan inte dra ner på sådana saker när vi förväntar svar på remissen. Det ska vara lång tid. Vi kan inte korta ner sådana saker. Så olika delar ska man inte inskränka på civilsamhällets förutsättningar. Men där fick ni alltså inga bra besked? Inga besked alls egentligen, utan man hör vad vi säger. Ja. Det är väl ett besked, även om det är intetsägande. Nej, och jag tog ju upp med Mina Ljunggren som är statssekreterare hos Camilla Waltersson Grönvall att det har ökat med drygt 3% sedan 2008. När motsvarande våra största utgiftsposter, vilket är löner, hyra och el, har ökat med över 50%. Så varje år blir vi
svagare som organisation med tanke på att inflation och allt annat går upp. Det tog jag upp och hon sa även då att vi tar till oss det här. Men att hon hör vad vi säger fast inte lovar något besked. Men vi har en budgetprocess framöver och nu har ju, börjar ju inflationen gå neråt så att det är väl troligare nu än någonsin. Troligare nu än de senaste åren i alla fall ska jag säga. Även om jag inte är naiv på den punkten, jag har blivit bränd för många gånger. Nej, det håller jag med om. Det har varit lite annorlunda frågor nu. Det går ju trender år för år. I år har det varit mycket till exempel samhällsbyggnad och AI. Så det går ju trender i det här. Å andra sidan så har ju vi varit med i många sammanhang där det inte är funktionsrätt som är fokus utan andra delar. Patienträtt, det har ju konsumtion. Alltså det har ju varit helt andra typer av frågor. Och det är ju på ett sätt det här med intersektionalitet. Vi är en del av helheten. Så att det finns ju negativa saker med det, för det behövs särskilt belysas, men även positivt att det inkluderas. Men sen tycker jag, om man ska säga någonting som har verkligen saknats där, det är ju det här med arvsfonden. Och vi lyfter det varje gång att vi i civilsamhället i stort måste kunna testa idéer, utveckla tankar, ha ballonger som vi släpper, testar om de flyger eller inte. Och det har ju vi lyft i många sammanhang också, som en, liksom en extra del för civilsamhällets förutsättningar. Har ni fått några besked vad gäller? Nej, eller vi har fått positiva samtal men inga besked. Men jag har inte hört någonting som att det finns planer i närtid på att lägga ner eller kraftigt dra in. Så vi hoppas på att, har tagit till sig allt vi har jobbat för nu. Och även lyft, vi har ju lyft under våren och sommaren även lokala projekt. Nu senast kom jag här från ett projekt med DHB där man lyfter egentligen hur man är att vara mellan två världar, den hörande och den döva. Och att man, hur man kan komma någonstans mitt emellan. Och det är ju det alla förbund inom funktionsrättsrörelsen gör. Hitta ett sammanhang där man passar in och man känner sig trygg och kan utvecklas som människa. Så att det visar ju på de här projekten så viktiga för olika delar. Där inser vi att lika är inte rättvist, man måste göra på olika sätt. Det är flera stycken olika. Dels är att man ska kunna få stöd på ett bättre och snabbare sätt via Arbetsförmedlingen. Att patientlagen ska följas på ett sätt att man kan inte bara hoppa över den. Så det är också en sån sak. Sen en annan sak vi har lyft lite särskilt är övergången mellan när man är ungdom till ung vuxen. Att man ska kunna vara bättre att komma in i vuxenlivet. Det ska kunna finnas fler vägar in. Så det är också några av de frågorna vi har lyft särskilt. Då kavlar vi upp ärmarna och fortsätter. Och vi väntar ju ivrigt på att inbjuda till nästa möte med regeringen om just rekommendationerna. För att där är ju verkligen konkret. Det är ju en lågt hängande frukt som FN har gett oss vad vi kan göra nu på massa olika områden. Så att här har vi en skattkista som vi måste ta i tur och jobba med. Vet du redan nu vad ni gör i Almedalen nästa år? Nej, men två saker vi har jobbat mycket med i Almedalen som sticker ut, det är ju vår funktionsrättsbyrå, att den ska leva kvar, att vi har jurist och socionom som jobbar och ger stöd till personer med funktionsnedsättning som inte får sina rättigheter, till exempel mot Försäkringskassan. Och att vi har Djupat i Sverige som lyfter patienträttigheterna. Och de två projekten kommer vi jobba vidare med. Men vi kommer ju ha fler projekt. Vi har till exempel ett projekt nästa år som vi bedriver nu om föräldraskap. Så att vi har alltid nya idéer utöver det som vi alltid driver.